bara det. En från ICA, hon heter Camilla Röstberg. Och en från Konsum som heter Karin Lindvall. Hej Camilla. Hej Karin. Hej. ICA. Ja. Konsum. Ja. Mm. Ett race här mellan er. Låt mig bara först fråga, ni är inte så väldans gamla och inte suttit i kassan i 100 år, men vi ringde till Konsum och ICA i Malmö och sa skicka hit de snabbaste tjejerna ni har. Och då blev det Camilla och Karin. Mm. Och de vet ju vad de ska göra, men vi vet ju inte vem som vinner. Sitter du mycket i kassan nu för tiden, eller tycker du själv att du är snabb eller va? Ja, snabb är jag väl. Men jag sitter inte i kassan så mycket. Nej, man har också andra arbetsuppgifter inom affärerna. Det gäller dig med va? Ja, det gäller samma här. Men ni har testat och tränat lite. Om vi sätter er i era kassotjejer så berättar jag att vi här har 2 stycken identiska varuberg. Och de är nu prismärkta av oss med priser som inte är verkliga ute i affärerna. Det är för att tjejerna inte ska kunna veta att en liten mjölk kostar vad det nu är och genast slå, utan de måste läsa på den. Och de stämplar in på vanligt traditionellt vis belopp. Inget sånt där datoriserat mojix. Det är alltså en ärlig, gammeldags kassörske-race, va? Och vad det handlar om är såklart att få rätt varubelopp, vad det totalt kostar, och det gäller att komma först. Och jag vill att Jan och Roger här sätter på ett par störlurar på tjejerna, för vi ska informera lagen om någonting som tjejerna inte ska veta. Och de kommer här och det låter ifrån dem. Och ni ska bara sitta där någon minut eller så, tjejer. Hör du något nu eller? Du hör inget? Du tycker inte det är någon ström på där? Jag fattar inte alls. Hon vill något, men jag förstår inte vad hon vill. Men då är det så här att om båda, alltså om den ena blir först, så kollar vi om det är rätt pris, va? Är det då så att det inte är det och den andra har rätt pris, då vinner den som har rätt pris, va? Man ska vara snabbast. Det är så att båda har fel, så vinner den som ger det mest konsumentvänliga priset. Alltså har slagit mest fel neråt, så att säga. Och det ska de inte veta, för då kan de påverka sitt, då kan det påverka deras arbete såklart. Dessutom slår vi vad nu utan att de hör vad ni säger, så är de inte färgade av någonting. Margareta och Nevin, vem tror ni vinner här? Jag formulerar frågan på följande vis. Vinner Konsum bakom mig över ICA framför mig? Ja, vinner Konsum över ICA? Det gör nog. Det tror du? Ja. Okej. Okay. Du vågar satsa lite pengar också? Ja. 2000. Nej. 1000 då. Mm. Hur mycket? Ja, vi sätter 1000 då. 1000 på Konsum. Mm. Madeleine och Anders. Du är så klurig. Vad sa du? Du är så klurig. Nej, men detta är jättestrejt. Det är precis samma varor, likadant prismärkt av oss och så. Men det är inte lätt att välja, det kan jag hålla med om. Nej. Det är hugget som stucket. Ja. Det är ICA eller Konsum? Ja. Ska vi ta ICA? Vinner Konsum över ICA? Nej, jag tror inte det. Nej. Du sätter ett nej? Nej. Mm. Och vågar satsa hur mycket? Helst ingenting, om man Nej. Tolkar ditt kroppsspråk rätt, Madeleine. Ja. Kör på det. 700. 700 på nej. Stig och Lennart, är ni någonsin i butik och handlar? Vi tror mycket på konkurrens. Ja. Så vi satsar på Konsum, men vi vågar inte satsa mer än 700. Nej. Ett ja med andra ord. Ja. Och 700. Jaha, sådana är alltså satsningarna. Då ska jag be att ni grabbar tar av lurarna, så kör vi det här racet. Ni ser nu, flickor, att det finns en liten sån här klocka man kan trycka på alldeles vid. Ni slår in varorna så snabbt ni kan, slår ut totalen, tar kvittot i handen och med den även ni håller så boinkar ni på den klockan. Då hör jag, hoppas jag, vem som är först. Är ni redo? Ja. Ja. Då kör vi detta race från nu. Thank you.
Ja, det handlar om sekunder. Fantastiskt. Jag måste ju säga att det inte kan spela så stor roll vilken butik man går i vad gäller snabbheten. Tjejer, stäng av strömmen och kom ut till mig här så ska vi kolla av vad det nu står på era kvitton. Var det här mer stressigt än vanligt? Ja, det var nervöst. Det var nervöst? Ja. Ja. Tycker du också det? Ja, det var ja. Det. Vad står det på ditt kvitto, Camilla? 287 kronor. 287 kronor. Nu var det så att Camilla var snabbast. Hon har 287 kronor, men det är inte rätt summa. Nu ska vi se vad vi har hos dig. 294 kronor. Rätt. Bra jobbat. Rätt pris i Konsum den här gången. Den här gången också fyller du i, ja. Det är klart jag hade tjänat det. Lita på att gå till dig. Ja, ja, vi är billiga kanske, men inte så snabba. Nej, just det. Fast, ja. Billiga och snabba. Ni är billiga och snabba, tusan. Här är det så att ni för er insats får en liten symbolisk guldklocka. Tack. För att det var kul att ha er här. Vi ska se hur det gick med satsningarna. Jo, Margareta och Nevin, ni satte 1000 på ja. Och ja var alltså att Konsum skulle vinna. Ni går upp 1000 då, från 4 till 5. Madeleine och Anders, de enda som tappar här, 700 från 3 och 1 till 2 och 4. Beklagar det. Det var ju liksom... Ja, visst. Stig och Lennart, 700 upp från 6 och 4 till 7 och 1. Tack ska ni ha, tjejer. Tack för att ni kom hit. Tack. Hej. Hej. Ja, det var bra speed på kassörskorna där. Det var mindre bra speed när jag skulle fånga ål. Men det är så på landet när vi åker ut i båten och fiskar. Så sitter jag här och dricker öl och läser tidningen medan de andra får fiska. Så rätt svar finns här i nej-säcken. Och eftersom det är sista programmet så börjar jag med att dra i ja-säcken. Det blir så kul att se när de trillar. Men här kommer nu alla med fel. Här kommer nu alla med rätt. Åh, en kraftkar. Någon liten tecknad figur. Nej, inskickat av Ludvig Liljekvist. Fjällvägen 12A i Saltsjöbaden. Grattis, Ludvig. Till dig skickar vi den inte så stora, men mycket fräcka guldtackan. 24 karat, rent guld, 5 gram. Eftersom det här är sista programmet och eftersom vi har både Tito Beltran och Robert Wells här hos oss ikväll.